Ja, god morgon. Måste ut på gods och kolla lite. Jag tömde då lokum. Lokum. Jag fick en fin jord, vet du, i tunna. Sätta lite papriker. Fan, jag kommer inte ihåg om det är chili eller om det är... Helvete. Så ser jag. Sen sitter det så små jordgubbar jämte här till min farbror. Helvete. Där är chili. Där är paprika. Jag är lite sent ute, men... Jag har sagt på att det är chili. Fasen, det är svårt. De är glansig. Bilens lakt en glänste. Rosen. När man söker sorgerstund. Jag satt här, vet du. Här drog jag i tunnan i botten. Jag ska sätta, jag vet inte, paprikorna, men de ska väl hinna. För fan. De har bottensats i alla fall. Görsmet. Det är sant. När man görsmetar lite, vet du, över lokum, vet du. Det finns inget bättre. Lite papper blandat. Förr var det tidningspapper också. Det var det trycksvärta, vet du. Det var det jävla bra gödsel. Det finns inget bättre. När jag så vanligt ringde dig. På stan du drev till du såg mig. I en bil av senaste modell. Bilens lakt den glänste. Ja, blir det inte chili så blir det något annat. Får kruka om de här små jordgubbarna. Montöverestarna. Montarna. Det här är montarna, här är montarna, här är montarna. Det är en vetenskap. Det här är högfronts... Det är på hög front. Det är hög nivå. Det är chili. Fan är det här då? Jag satsar på. Tredje grenvåningen ska man ta av dem. Annars blir det så långa och ranglig, vet du. Jag har lite tomatplanter till ankbröst också. Man kan odla. Han har väl såna stora jävla asan och köpt, vet du. Men de hinner komma de här. Det kan vara... Det är små körter. Det är små sörter, vet du. Man är hemma idag. Lottan, vet du. Vi åker ju på ottan. Det är nu man ska göra sina affärer. Rasarna stämpel ska öppna klockan 7 egentligen. Det gör den också. Om man ska templa lite. Är det någon som vet vad det här är för någonting? En matnyttigt. Det här då. Johannes sört eller? Ja, det är samma sort. Titta här. Här kommer en montare. Oj, oj, oj. Jag ska vänta på den där. Jag ska ta den ikväll. Åh, jävlar. Ska vi göra smeta lite. Och de här kirskullorna, då ska vi... De ska inte vara med och skugga här. Då klättrar de här mördarsniglar över. De går på. Jag har sett det. De är smarta. Jag hade dem där uppe i min balja där uppe. De går ju på direkt, vet du. De är väl här inne också. Hur fan klarar de den här kanten, den metallkanten? Jag förstår inte hur de klarar av kanten. Nu ska den här tomaten komma upp här så att den får fotosyntes. Ja, gurkan. Han gillar inte att vara med i skogen. När jag så vanligt ringde dig. Här har vi en vanlig. De gör inte så mycket skada, men de gör också skada. På stan du drev till du såg mig i en bil av senaste modell. Bilens lakt den glänste. Man ska kunna ta med lite morötter och så plantera om, vet du. Lergjorda, här finns det morotar. Nu kommer snart rödbetorna, de reser på sig. Det är lite chock för dem att bli omplanterade. Men man kan inte kasta dem. Det är bara idioter som gör. Man kastar dem små gallrar. Det har vi slutat med. Det gör man med allt. Det gjorde till och med dillen här. Jag fick en dill upp här. Här. Det är så vanligt. Bil och senaste modell. Här har vi stickvier också. Chili till stickvier. På stan jag drev till då såg dig i en bil av senaste modell. Och i bilen slakt en sken. Den kommer. Nej, vi ska snart ta upp lite potatis också. Det är lite dumt att ta upp just nu.
Grönkål äter lite pärlan. Kaninmat, säger de gubbarna. Nej, jag äter ingen kaninmat. Ja, men rabarber kan han väl göra, för fan. Rabarber. Jag äter dem. Rabarber, gejt, rabarber. Och så ser jag. Alexi, berkele, och så ser jag. När man söker sorgers blunder glömma, är det skönt att naken gå och drömma. Glömma att lyckan luget tar sin post. Bollnäs! Har du brednäsan åger? Han bollnäsar ut. Här kommer från Bollnäs. Anders åker, han var ju från Bollnäs, Anders. Han spelar i, han spelar både handklaver och gitarr. Han kunde sjunga han, Anders. Pavarottis broder. När jag som vanligt ringde dig. Förbannat. Man ska rycka upp dem. Men de är större än de är på Karlsson-Boa. Ja, det är de fan med. De är större än Karlsson-Boa. Svårt att rycka upp dem, förbannat. Alex Berkele. Och så att se. Så. Nu ska vi ha fria händer. Åkes kupp. Bland i kuppen. Kommer du ihåg Åkes kupp, grabbar? Vi körde med offside-taktik, vet du. Vilken stryk som fan i Eskilstuna. Kör vi offside-taktik. Ingen fick lämna halva plan. Kanske sa jag ungdom. Nu kan vi där. Hej då.